Jag heter Hanna och jag älskar att bada. Det finns ingen annanstans som jag tänker så bra som i ett badkar. I den här programserien ser ni därför mig bada med 8 kända gäster. Ja, alltså inte på samma gång. Välkomna till Hanna badar med en kändis! Idag kommer 2 vloggare hit som är typ större än alla andra svenska vloggare. Fan, vloggare! Idag kommer ju 2 vloggare hit som är typ störst i Sverige på att vlogga. Jaha, vad spännande. Vad heter de? De heter Sherin och Narin. Vill du smaka? År 2013 kom systrarna Narin, Sedra och Sherin från Syrien till Sverige. Idag bor de i Lilla Edet utanför Trollhättan och driver några av Sveriges allra största YouTube-kanaler med miljontals arabtalande fans. I sina klipp ger de allt ifrån skönhetstips till knasiga challenge och lekar. Idag är 2 av systrarna här. Välkommen ner i plurret, Sherin och Narin! Marhaba, Sherin och Narin! Marhaba, Hanna! Marhaba, Hanna! Kifkom? Mina? Alhamdulillah, Emma. Vad? Jag tror du var. Ja, ja, Emma. Kifek. Tamam. Tamam. Ni har ju 2 jättestora YouTube-kanaler. Ja. Och ni är systrar. Ja. Men hur började allt det här? Hur kom ni på att vi ska starta YouTube-kanaler? Det var hon som började först. Jo. Okej, det var så här att jag kollade på många YouTubers. Då var vi så här nya, vi kunde inte svenska, men jag kollade ändå. Ja, och då så kollade jag på Therese, Thomas, eller alla. Ja, typ. Ja, och så tyckte jag att det var roligt. Så skaffade jag en YouTube-kanal. Fast mamma visste inte om det. Nej. Ingen. Och då... Men jag började på svenska då. Och det var lite pinsamt för att jag kunde inte svenska. Och jag bara... Hej allihopa! Idag ska jag göra en video. Och så trodde jag att jag var bra på det. Och så gick jag till Narin och jag bara... Men Narin, du måste skaffa en YouTube-kanal. Men vi blir galna då. 2 syskon som har YouTube-kanal. Så gick vi ner till mamma. Och när jag sa att jag hade en YouTube-kanal, hon bara... Va? Och då så sa hon, okej, ni får det. Fast vi fick inte det av pappa. Och vi försökte prata med honom. Mamma gjorde det. Och han bara, okej, gör det bara. Men är det många i Sverige som kollar på era kanaler? Ja, för jag brukar alltid träffa mina fans i Trollhättan eller Göteborg. Ja, fast inte så mycket som Saudiarabien och det. Nej, de flesta bor i Saudiarabien, i Irak och så. Ja. Men det är få som har hört er prata svenska kanske. Alltså jag menar på era fans. För då pratar ni... Arabiska. Ja, fast vi är kurder. Så vi pratar kurdiska och arabiska. Ni kan ju vinka till era fans också och säga någonting till dem. Merhaba! Merhaba! Ni känner ju varandra väldigt väl. Ja. Bra, det här ska vi testa nu. Vi ska köra något som heter... Sherin eller Narin? Men Sherin såklart. Jag kommer läsa upp olika påståenden. Och då håller ni upp det ansiktet som ni tycker stämmer in på det här. Sminkar sig längst. Har sämst morgonhumör. Nej, sjunger finast. Oj! Nej, jag skojar igen. Får vi höra då? Bäst på att laga mat? Nej. Varför du? Jag är bäst. Vem av er är snällast mot era föräldrar? Nej, det är inte du. Så. Jo, det är jag. Vem av er pratar mest? Jag. När hon ser en person, då måste hon prata med honom. Frågar du hur han mår eller? Ja, om sin familj, om sina barn, allt. Jobbet, allt. Även om du inte känner. Jag bara, hur går det? Vad heter hon du? Går bara till den personen och bara, hej, vart går du? Vi får dricka kaffe någon gång. Jag bara, säger så. Jag bara, men Narin. Vem av er skrattar högst? Oh my god. Jag själva. Vem av er är mest bråkig? Hon, faktiskt. Vem av er har bäst musiksmak? Jag tror jag. Nej, du lyssnar alltid på så här turkiska låtar. Ja, för de är bra. Nej. Inte som du vet. Hon lyssnar alltid så här på... Och på rock lyssnar jag. Jag bara... Okay. Jag gillar så här mer pop. Vem av er ritar bäst? Eller hon! Jag! En applåd för er!
Men hörni, vi ser lite skum här nu. Ja. Hit med skum! Men på era skola då? Har ni blivit superstjärnor där nu? Ja. Ja, alla vill vara med oss, bara vi har youtubers. Så. Ja. Så. Och mina vänner säger så ibland, alltså till vissa som går i 7:an och 8:an och så. Alltså tänk, alltså, jag är vän med Shirin och jag bara... Men ni är ju 3 systrar som filmar. Vad säger era föräldrar? Ibland blir de sura. Ja. Bara för vi så här skriker och så när vi filmar med varandra. Ja. Okay. Och då är det en som vill sitta i mitten, men den andra vill också sitta i mitten. Ja. Då bråkar hon och Cedra hela tiden. Vem som vill sitta i mitten, och då brukar mamma och pappa skrika. Okay. Ta bort kanalen! Gör det nu! Bråkar ni också utanför kameran? Ja. Ja, ja. Vad gör vi? Vad bråkar ni om då? Om jag får mer pengar eller om jag ska ut med mina kompisar så får de också göra det. Ja. Aha. Så är det. Om jag vill äta pizza så får de också äta pizza. Vad är det här? Nej, men det blir så här. Man blir som en gammal. Ja, men man blir helt skrynklig. Ja. Hur var det att komma hit från Syrien? Det var lite jobbigt. För vi åkte till olika ställen och så. Och vi var 7 personer. Pappa, mamma och vi är 5 syskon. Och man behövde pengar faktiskt. Ja. Och vi hade inte det. Det var kul. Så vi var pappa och vi var tvungna att jobba. Så vi gjorde det i Turkiet. Mm. Sen så flyttade vi hit. Men hur var det att liksom börja skolan i Sverige och försöka få kompisar? Var det svårt när man inte kan prata språket? Ja, ja det var jättesvårt. Det kändes jättejobbigt. Att, så här, när man inte har några vänner, då kändes det jättejobbigt. Och sen så var det så här fejka vänner så. Det enda jag kunde säga var hej och hejdå. Så det var svårt att fatta vad de säger. För ni hade ju ett helt liv i Syrien. Ja. Och sen så var ni tvungen att flytta därifrån för att det blev krig. Ja. Men liksom, har ni någon kontakt med ert hemland idag eller någon som bor där? Ja. Så, min morfar, alla bor där typ. Men är ni oroliga för dem då när det fortfarande är krig? Ja, men alltså de bor i inte i där det finns krig, typ. Vi har så här ett land, alltså här kurder. Ja, där kurder bor. Mm. Alltså, de bor där. Och det är lite säkrare. Ja. Längtar ni tillbaks mycket? Jo, det gör vi. Vi tänker på det hela tiden. Vänta, mitt hus och allt, typ. Vänta, jag bara vänta. Hus, ja, allt man bara... Vänta, jag ska vara. Det är tejp. Du kan bara slänga ut den här. Ja. Så. Oh my god. Det är inget. Ah, jo! När ni kom till Sverige, flyttade ni runt då på olika ställen? Nej, först var vi i Skara. Ah. Och vi stannade där typ 3 månader. Sen så flyttade vi till Lilla Edet. Kände ni er välkomna när ni kom dit? Ja. Lilla Edet, det låter så mysigt. Ja. Lilla Edet, jag ska. Men jag gillar den här, jag måste hålla i den. Hello. Vad tycker ni om alla mina fina grejer jag har här? Jag gillar din flamingo. Ja, nej, alltså, oh my god. Pamela! Jag måste le! Det finns bara en dag! Vi gör det här! Det är bra! Pamela! Hon lever! Nu är det så här, mitt smink är förstört och make-up-tjejen har gått hem. Vill ni hjälpa mig med det här? Ja! För nu är det dags för... sminkutmaningen! Woo! Ni ska få halva mitt ansikte var och sminka. Den lilla twisten är att när ni sminkar mig så kommer ni ha en grytvante! Till vår hjälp har vi min kameraman Kristoffer som kommer vara domare. Okej, men för att göra det här måste vi byta plats. Ja, okej. Klia sig näsan, vänta då. Klara! Färdiga, sminka! Okej, du kör lite ögonskugga där när in. Okej, här var lite... Smink! Aj! Släpp sminket! Är ni nöjda? Ja, nej. Eller typ. Vem lyckades bäst, Narin eller Shirin? Det ser ut som att det är minst misstag på högra sidan. Den här sidan. Det är nog Narin som vinner. Hur
Hur känns det? I am the winner! Hur känns det för dig? Ledsen? Det är dags att säga hej då! Tack alla ni som har kollat! Vi har haft jättekul här i badet. Jag hoppas att ni också haft roligt. Glöm inte att följa oss på alla sociala medier som finns. Vi heter MH_SVT. Hur brukar ni säga hej då i era klipp? Vi säger bye. Bye! Bye! Bye. Hörrni, jag börjar känna mig lite hungrig. Är någon som har någon mat åt mig? Jag vill ha lite pizza. Pizza.